Oh. Såg du något? Oh shit. Såna rysningar i kroppen här nu. Det känns som att någonting... Vänta. Are you here with us? Can we see you? Vad är det? Are you crawling at us? Can you come? Oh. Wait. Oh shit, vad är det där? Såg ni det där? Är det någon som drar i dig? Nej, fattar jag känner någon som går på typ någon känsla att det är någon som går bakom mig. Jag får bilder av typ ett källarutrymme, eller det är i alla fall tegel. Som att man bara slängt kroppar där. Fy fan, nej. Alltså, jag kommer inte längre. Vi är i USA och har fått tillgång till Goldfield Hotel i Nevada. Alltså det är en historisk plats inom både spökjakt och just guld. Ja. Här grävdes det guld. Alltså vi befinner oss i en riktig ghost town. Alltså det bodde här 20 000 människor förut. Nu bor det drygt 200 kvar. Alltså det är sjuka grejer. Det finns så många livsöden. Vi skulle kunna stå här i timmar och berätta om alla saker som har hänt här. Vi har allt ifrån att bli fastkedjade i ett element och ha fött ett barn som man då tog ihjäl barnet och kastade ner i ett av hisschakten här. Eller ett gruvschakt, man är lite osäker där. Och även ta ihjäl den personen som födde det här barnet då. Vi har alltså folk som ser gestalter gå uppe på andra våningen. Och när jag och Lenny gick runt innan den här utredningen så är det, alltså vi har 3 beröringar på 4:e våningen. Och de pratar om den här, vad kallar de han? Gunslinger. Ja. En revolverman som står beredd och ska dra då, så duell. Den beröringen ni fick, ni var ju i chock när ni kom ner. Lenny säger det är ungefär som att det är någon som tar ett... Men tänk om man har en pistol och sätter den i ryggen på honom. Så kraftigt känner han det. Och jag känner någon på axeln som rör mig. Så att det är så mycket grejer som redan har hänt. Så att det kommer bli en superspännande utredning. Och vi får inte glömma när Ghost Adventures är nere i källaren. Det här Flying Brick. Precis. Som är typ deras största bevis. Och det är det jag menar med det historiska. För det var också ett så här startskott egentligen för våra paranormala grejer. Kan sånt här hända? Då ska vi se om det kan hända nu. För jag tycker vi ska gå ner direkt i källan, sätta en tegelsten där och komma tillbaka senare. Ingen kamera på det, ingenting. Kan det hända? Vi knallar väl rakt upp. 3 våningar. Och sen kör vi där uppe. Men då börjar vi sätta tegelstenen där nere. Vi går upp. Vi är själva här inne. Vi har låst in oss här. Resten av gruppen är ute i husbilen. Jajamän. Och vi kommer gå in här i omgångar. Absolut. Men det är stort. Väldigt stort. Extremt stort. Så Johan kommer vara på B-foto som vi kallar det. Viktor är på A-foto. Det är just nu bara vi 4 här inne. Så hör vi någonting annat, säger någonting annat, så är det någonting annat. Vet du vi också lägger där nere? En rörelsedetektor. Då hör vi också om det är någon som går förbi där nere. Just det. Men vi går ner och sen börjar vi högst upp. Japp. Det är här nere, när vi går in här i själva Ghost Adventures-delen, man kommer in här. De ställer sig här, panorerar med kameran och från det här hörnet här nere så sticker ju då en tegelsten. Det ligger massa stenar och den bräda som välter här också. Vi kommer göra så här, är det löst det där röret? Kolla Tony. Det är nog säkert. Ja. Ställ dig här i hörnet. Jag ska hämta en tegelsten som finns här borta. Det är lite sjukt att den finns kvar, de här tegelstenarna. Jag vet inte om den är där, men... Ingen aning, känn på den här. Sticker den här, vad tror du den väger? 2,5? Ja, minst. Och här finns det, skulle kunna dra i en sån här grej, den här velat också. Precis. Ska vi sätta den här nere? Ja, den ska ligga som dem. Den låg inte riktigt där någonstans, lite inåt. Sådär, och så helt plant. Nej, så här. Så var det. Okej. Så, och en rörelsedetektor här. Och det är sån här hello welcome, ifall någonting rör sig här. Så kommer vi, människa eller spöke eller vad vi kan kalla det, så kommer vi höra det. Jag riktar det rakt mot det. Ja, gör det. Frågan är bara om vi kommer höra det, för vi kommer vara högt upp. Vi får hoppas det. Vi får se, men vi lär ju se en förflyttning här nu. Så om det är någonting så går dit och får det där att flyga. Okay. So if something is down here in the basement and can throw that brick away, please move that, because we have seen it happen before with another team that's been and investigated here. So just throw that away.
Ja, lämnar vi den här. Vi lämnar det så. Nu går vi högst upp. Jag tar med mig SLS-kameran och Precis. PB också. Jag lägger också med Podscript och PRS. Och jag tänker, det är ganska många trappor nu. Så att vi får hämta andan när vi kommer högst upp. Det känns ju sjukt att gå i de här miljöerna ändå. Tänk när det här var aktivt, Niklas. Ja, herregud. Så många som har gått här. Wow. Wow. Direkt. Över hela jävla dörren. Jag kände en rysning innan och så kom det här. Kolla. Det är mitt framför dig. Mitt framför som att någon blockerar. Där försvann det. Can you make a noise in here? Det fanns ju en väldigt rik person som heter George här. George, are you here? Det var som att det blockerade hela vägen. Ja, jag såg det. Vi ska ju högst upp, vi fortsätter. Is somebody here? Okej, en våning till. Och det här uppe är den här Gunslinger. Och det här vi hade mest beröringar under rundvandringen. Vi lägger instrumentet var ni kände det. Ja. Känns det som någon som går efter mig hela tiden. Känns det 2 våningar nu? Känns det som att det är någon som går? Ja. Eller någon som drar i dig? Nej, och att jag känner någon som går, typ någon känsla att det är någon som går bakom mig. Så hade vi känslan hela tiden att någon följer efter. Och det är jättevanlig känsla att någon går efter. Ja. Jag är beredd om du känner någon som rör dig. Ja, jag känner att det är 2 våningar nu när vi har gått upp. Att det känns. Okej. Okej. Så här var det. Lenny fick någon som Här. rörde. Han stod med ryggen. Om du vänder hit, Niklas. Så stod han. Här. Exakt så. Vi lägger PRSen här då. Gör det. Och sen vet jag, han har ju synts där nere va? Ja, och längst ner i det rummet ska det också. Ja. Så jag lägger den här då. Jag sätter den till. So the gun slinger. Can we see you? Can we hear you? Can't touch us, you know. Hon Heather som går här blev alltså strypt här uppe. Fick ingen luft. Hon stod mot den här väggen här. Den här? Fick ingen luft alls. Ja, då. Det var som om någon tog tag i henne och tryckte henne mot väggen. Wow. Okej. Are you here? Alltså några rysningar i kroppen här nu. Det känns som att någonting... Vänta. Ha koll på min t-shirt längst ner. Det känns som någon drog i den nu. När jag gick här som att någon drar i t-shirten ner. Okej. Are you here? Alltså några rysningar i kroppen här nu. Det känns som att någonting... Vänta. Is there somebody here? Can you make a noise? Throw something? Sen gick ni... Vilket håll gick ni åt? Ja, vi gick runt hela här. Men du sa att du skulle gå till ett rum. Ja, men det var där du stod. Det var där Okej. och sen var det här inne vi stod.
Nu blir jag förvirrad om det är det eller det rummet. När jag känner när de knackar mig på axeln. Här är lite mindre rum. Ja, de är inte här. De var längre ner. Can you please show yourself? Jag ska lämna kvar den här vart Gunslinger brukar synas. Vi har ett instrument längre ner. Ja, gör det. Och den här har ju EMF, den REM-pod, vibration och allting. Jag sätter det på känsligaste vibrationen också. Den kommer ta oss när vi går, visserligen. Som ni märker. Jag får byta batteri. Jag bytte nya batteri vid lampan när jag gick upp. Nu är den slut igen. Okej. Okej, men det är bra. Då är det något som drar energi. The energy in this hotel. Can you touch something? Us or the machines on the floor? Om det är någon här som vill prata med oss, rör vi någon av de här instrumenten. Kan du placera PM:n också någonstans? Det är bara om vi ska skjuta den. Ta en korridor här kanske, här på sidan. Sida till sida. Ja, precis. Jag ser om jag kan lägga den någonstans. Här har vi ett rum. Is there somebody there? Ljud här. Det är ljud här då. Det kommer rysningar så jag kommer placera den här. Prova skjuta den så här en gång. Som en avspärrning här som det går. Wow. Var? Oh shit. Vad? Såg du något? Fan. Går ner då? Vänta, det var ju någon som Vänta. stod i fönstret. Vänta. Vi är högst upp, det är omöjligt. Vänta, kom och kolla här. Vad är det där? Ja, Längst det är ner. precis där. Som står där nere. Ja. Till höger blir det. Den mappas inte upp, det är för långt bort. Det är som att det är gubbe, så ser du? Ja, men det var det. Jag tyckte du såg en människa som tittade in genom fönstret. Kolla, Ricke. Ser ut som han har armen upp eller vad fan är det? Har han något? Is this the gunslinger? Show yourself. Are you here with us? You used to tap people on their back and shoulders. Make them choke. Stanna kvar här. Where are you? Show yourself. Make a noise where you are. Och då blir det här en hotspot tycker jag. Hello, welcome. Då har vi en där nere, en här borta. Så jävla sjukt, det såg ut som någonting lös och såg ut som en människa som stod och tittade genom fönstret där borta. Jag ser att det är lite så här galet reflektion och skugga. Is there somebody down there? Make a noise. You don't have to hide from us. Du behöver inte gömma dig från oss. Slaves. Slaves. Slaves in the middle. Master. Shot. Shot. Shot noise. Okej, vänta, stå still då, tyst. Okay, we hear the gunshot. Konstant. Oh.
Oh shit! Ja, Ja. det är viktigt. Okej. Man är på edge. Ja. Huset håller en på en edge och det är ett tag som man var på sån här. So you know how that works. Just pass it, go through the light like this and we play for you. Just tell us your name. Who are you going up here, walking these corridors? Oh. Gå tillbaka nu. Gå tillbaka. Vem var det? Viktor. Gå tillbaka med lampan. Gå tillbaka. Mer. Ja. Du läker igenom någonstans. Så det blir en ljusstrimma genom hela. Vad hände? Alltså jag fick som en elektrisk, fan vad är det där, i armvecket, som att det var, som jag gick in i ett statiskt fält så här. Alltså tänk ström. Wow. What? Det gick så här med... Thank you, can you do that again? Nails. Jag drar igång millimeter med REM-funktion också. Gag fick jag upp nu. Gag characters. Who are you? And what are you? Can you show yourself? Have you died in here? Kolla klart det. Liv. Liv. Gå. You have to do something if you want us to leave. Jävlar vad rum det är alltså. Det är så himla mycket rum. Can you touch one of us? Pulled. Fick jag upp det. Disturbed. Can you touch this? Wow, är det en spegel där eller vad är det? Nej, det var fönster. You don't have to be afraid of us. We just want to talk with you. Where are you now? Dead. Did you die in this hotel? Can you throw something in here? Evil. Evil mountain. Ja, Coolt. bergen. Bergen. Men jag kan förstå det. Tänk dig hur länge du har hållit på att bryta guld och allt det här och du sliter och du får ingenting eller allt eller så får eller så dör någon. Ja. Så det är det, allt handlar ju om berget här egentligen. Det är det de har gjort. Exakt. Closet. Är det en garderob? Nej, jag tror inte det var lätt. Vi kollar closet, det var en här. Jag sticker in den här och jag slår på den här igen. Här ser väl ut som en closet, eller? Are you in here? Are you in here? Okej. Där är ju closet. Det är en garderob, ja. Touch this for yes. Touch it one more. Touch it one more time. Där har vi det. Unholy smell. He. Han. Okej. Thank you. Did you die here? Did you die at the mountain? Touch it one for yes.
försvann det? Där. Nu är det där. Who are you? Vad var det? Röster typ. Som pratar eller? Svårt. Okej. Can you please touch us? I'll start this device again. If you're in front of me, touch this device. Alice in closet. Fick jag precis. Det här är bara toalett också. Mycket skrubbar de snackar om. Ja. Are you in here? Här är en closet. Alice? Jag får knappt någonting på den. Inget? Nej. Ta korridoren här gärna. The gunslinger, are you here? Det var jag tror jag. Jag startar upp Default Script. Ja. Touch Cube fick jag upp. Touch Cube. Ja. Är den på golvet då? Surprise. Fick jag upp här också. Slåss. Fight. Okej. Bring it on. Violent. Bet. Bones. Action. Här snackar de också med. Okej. Signal. Yeah, give us a signal where you are. Hon sa det i guiden också här att börjar vi höra något släpande ljud här inne Ja. efter golvet typ, så sa hon då ska ni avbryta för då är det någonting, men det finns något i källan som inte alls är trevligt som rör sig ibland på våningarna. Ja, men, då Men hon vill inte ens prata om det. Hon sa, ja, men då adresserar vi det. Myra. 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 Okej. M-I-R-A sa det. The thing that's in the basement that the guide was afraid of. Can you come up here? Fick jag upp haunted. Who is Myra? Nu är batterierna slut i lampan igen. Jag har tagit nya batterier, öppnat ett helt nytt paket. Och den lyser att det är slut nu igen. Nu har jag ingen med mig, jag tog med mig 4 extra batterier upp. Ja, du får skjuta den då. Ja, det får bli ju mörkt här för det. Nej, men du får använda night vision som där. Jag har inte klockan där, men det kör snart. Ja. Helt sjukt, alltså jag har inte gjort åt. Vet du, jag fick byta efter källaren. Ja. Ja, då var det slut. Och så gick vi hit upp, och en gång bytte jag. Och så bytte jag en gång när vi kom hit upp, då var de slut igen. Så någonting suger ju strömmen nu, mina batterier. Okej. Vi skickar någon annanstans, vi försöker få dem. Shoulder, Tony. Shoulder, ja. Yeah, you touched my shoulder earlier. Can you do that again? Lift up my shirt. Can you touch this left shoulder? And lift the t-shirt up. Can you do that? Died. Ja, de dog här uppe. Dog. Explain. Förklara. You got shot up here. Great. Leave fick jag upp igen. Moan. won't- Moan. Vänta. Can we hear your moan?
We won't leave. Knife. Alltså här, snacka om någonting som har hänt här nu. Ja. Can you show yourself to us? Give me a sign where you are. I will. No, I will. Violent fick jag upp igen. Okej. Jag sa då, vi plockar ihop allting. Jag tycker vi rör oss en våning ner. Ja, Så vi kan ju höra om det är någon som rör sig här uppe också. precis. Och då kommer vi också närmare rörelsedetektorn på bottenvåningen. Så det är PNB med den här borta. Ja. Där. Please show yourself to us. And follow us downstairs. Den som lyser där nere, är det en kontakt Det är en eller? kontakt. Ja. Gör så här. Ta du den. Lägg ner allting här på backen bara. Ta du den här. Och så går du så långt ner du kan där. Lägg den där. Ja. Och så går jag så långt ner dit. Wow, direkt här. Har du det? Ja. Thank you. Can you do that again? Wow, jag fick här också något. Och smäll här inne. Smäll i rummet bredvid här. Are you in this room next to me? Make a noise one more time, please. Oh. Va? Vad hände? Shit. Vad är det? Det är någon som tar i mikrofonen. Ta i mikrofonen. Stå still. Can you whisper your name to the cameraman? Who are you? Fortsätter det? Nej. Går den ner? Jag fick ett utslag bara. Men sen lät det från rummet här. Gå ner hitåt. Min arm, jag har ingen kraft i armen nu. Jag tänker att någon håller en så att du inte får blod i armen. Ja. Alltså, Helt trött. Kan ju vara i och för sig, jag börjar knäckt eller Ja. det är det som känns. Men... is somebody down there? Let me hear your walk. Is there a lady in here who has died? Det var moan. Ja. Vind. Can we hear you moan again? Det där var ingen moan. Det var en man som harklade. Hörde du det, Viktor? Can you do that one more time, please?
Steg. Can you walk on the floor? Can you knock like this? Vi kollar ner lite grann. Nu stannar vi bara och lyssnar igen. Här vet jag att det är vindljud. Jag har Viktor här. Här kommer vi inte långt mer längre. Men det här, nu är vi stopp här. Ja. Jag tror byggarbetarna använder det här. Jag tror det är en container de slänger ut. Aha. Men det är någonstans här hör vi det där. Var det därifrån? Thank you. Did you do this? Someone here with us? Sally fick upp. Sally. Ja. Det är ganska intressant. Ja, Vi har ju varit där. exakt. Och just nu har vi inte den här EVP-recordern heller. Nej, Den lånade vi bara. exakt. Men vi har den i Borås sen när vi kommer tillbaka. Ja. Och vi ville testa den för att veta hur den funkar och vi fick jättebra resultat. Men när vi kommer tillbaka till Borås så kommer vi köra. Och nu fröken, då kommer det så går det bra. Sen känner man det rev till på benet. Är det här på knät? Eller det sved till bara. Jag tänkte precis säga att det stod scratched innan här. Men brände till en gång precis över här. Okay, thank you. You can do that again. But do that harder. Leave a mark on me. Vi fortsätter rakt fram. Vänta, stanna bara så här. Ska vi lyssna. If there's somebody who wants to talk to us, make a noise where you are. If it's somebody who wants to talk to us, make a noise right now. Do you want 2 females to join us in this building? Knock for 1 for yes. And 2 for no. Okej. Vi ställer oss i mitten här bara, så ser vi om vi har ju en PRS längst ner. Vi stannar här någonstans. Okay. If you are down there, can you just walk past us through the corridor so we can see you? Like a black shadow? Or peeking out from one of these rooms? Show yourself. Visa det en gång för oss. Är det George som är här? One of the owners of this hotel? Or is Elizabeth here? Or the gunslinger? Vi tar den där då. Men ska vi gå ner bara en korridor så också och bara titta lite snabbt innan vi... Ska vi gå ner till källaren och kolla hur det ser ut med tegelstenen där? Precis, vi kollar det. Och sen tar vi in... Ta in tjejerna. Ja. Så går vi runt. Kör så. Ja. Så nu har jag allting här i bild ifall någonting. Just nu är det våra skuggor och alltihop. Men vi lämnar den där då? Vi lämnar den där. Får den vara ett tag. Och sen går vi ner. Så. Lås här också. Sådär. Okej.
Tänkte om när jag gick ut och hämtade dem precis här, att vi tar med oss Johanna. Så att jag, Lenny, Johanna och Johan, att vi går högst upp. För det är där vi kände mycket på inför den här utredningen, alltså de här beröringarna. Ja. Så tar du Vilma och Viktor. Precis. Vi har grejer i källaren. Hör vi en rörelsedetektor som låter Hello Welcome, då är det något som rör sig där nere. Har vi någonting uppe? I den. Varför vi har lagt Hello Welcome där, för att det är det hörnet där tegelstegen flög när Ghost Adventures var. Så vi har lagt ett rör, vi har lagt en tegelsten och en kamera på det här. Så håller det på filmen, så får vi hålla på. Sen kommer vi två gå ner till källaren också, så får vi se vad du får där. Sen möts vi upp här. Vi säger ungefär en 45 minuter om nu då. Vi kör på. Oh my god. Alltså, det är verkligen konstigt. Fortsätta gå upp. Jag vet inte vart jag ser inget. Här. Här är ångest. Kolla korridoren också. Om någon går där nere vid fönstret kommer vi se det direkt. Ja. If you are down there, can you please walk through in front of the window? Går upp till när vi kände allt. Det känns som att jag ska gå in i någon som inte är ni. Alltså för det är så mörkt. Ja. Johan hade ju samma känsla. Du sa att någon gick efter Johan. Det har jag fortfarande. Du har fortfarande? Så jag hade ju det hela våra rundvandring. Ja. Du stod, var det den här upphängde stolen? Nej, jag tror första var här. Exakt här var det. Du stod ju med ryggen i en dörröppning. Var inte det den? Nej, det var inte där. Var det här? Första var ju här som jag fick på min axel. Okej. Vi drar igång ett instrument Alltså här. tar ni med mig ner om jag svimmar? Ja, det gör vi. Okej. Someone is here. Can you touch us again? Ska jag säga vuxna hår? Gör det. Ja, det är väl egentligen bara att börja här, för att här känner jag in väldigt mycket. Okej. Alltså här i entrén när man kommer in liksom. Och det jag får till mig är en man som han vill prata om att han är så besviken på att man har... Small i dörren när du sa det. Gjorde det? Ja. Han är besviken på att man har rivit här och rivit ner, för att det här var hans imperium typ. Okej. Och han är väldigt mån om det här stället och han ser sig själv som att han ägde det här, och han kan ha gjort det också för att han visar som att det här var hans ställe liksom. Och han vill förmedla det, att han är besviken och han är arg att det kommer hit människor och att man har rivit. För när jag står här, då ser jag massa möbler som inte ni ser. För det har varit ett ganska intimt hotell. Och att det har stått tätt. Det har varit väldigt så här, stilrent och modernt och lyxigt. Okej. Jag ser också att det har varit mycket så här, press utanför. Alltså att det är några kändisar som har vistats här. Typ. Okej. Nu är det ju lampor tända här, så man får ju inte den kanske att det hade varit vänta, vad var det där? Jag vill inte röra. Det var precis som någon drog mig i nacken. Oj. Direkt gick över tröskeln. För det är någonting med den här ytan och det här rummet. Jag försöker placera in vad som har varit här, för att det är någonting som var betydelsefullt, men jag får liksom inget intryck av vad det har varit. Men det är någonting som har spelat stor roll, alltså att någonting har hänt här i den här ytan, och det är inte sånt välkomnande som det var där ute, utan det här höll man lite mer hemligt, den här ytan. Okej. Men det har också varit mycket människor i rörelse här, och det är många energier. Men jag får liksom inga klara bilder på vad det har varit. Så att jag bara vet och känner att det är någonting. Och det kan nog klarna upp under kvällen, liksom, att jag förstår lite mer. Jag vet inte vad, jag får så här andningssvårigheter. Alltså svårt att andas, det är som att jag får inte andas. Nej, Jag ska hålla andan, jag vet inte varför. Jag kör ju ingen EVP-sessioner någonting. nej.
Så jag står här och håller andan. Ja. Jag vet inte varför, det är jätteskumt. Ja, men det är verkligen så här, alltså det är så mycket, det är överallt och att man blir så störd och det blir så här tryck över eller på sidorna. Alltså, nu får jag ett energiminne här. Det känns som att det här kan ha varit typ toaletter eller att det har varit liksom en allmän yta för lobbyn. Och då är det en kvinna här som visar sig lite fort och hon är ganska trasig, alltså hon har blivit dåligt behandlad. Okay. Och hon har blivit intryckt i något av de här hålen, om det nu är toaletter eller om det är små rum. Och hon börjar prata om ett övergrepp, typ att det gick fel. Och hon har dött i något av de här rummen. Okej. Då vet jag ungefär vilket rum det är. Det är faktiskt det här. Okej. Mm. Men om vi gör så här, om vi står kvar ute så lägger jag in det här instrumentet. Vi får se om hon vill göra sig uppmärksam. Låt den här stå här så går vi förbi på sidan här. Ska jag sätta på den här som jag har Gör med? det. Och så kan du gå bara lite framför mig bara. Du, Så tånig. bara så att, för då Jag går du måste bara först. se så att jag tar rätt. Det där är jag då. Tack. Is someone here? Gud, det känns som att man liksom går in i... Jag vet inte, går in i något som man inte ska gå in i. Mm. Vad är det? Can you knock on the walls here? Vad var det? Hörde ni? Men är inte det också att Johan står nära den? Nej. Nej. Det låter inte så. Jaha, ni har inget som låter så? Nej. Can you make that sound again? Han inte PRS när det var syns. Nej. Nej, det var inte det ljudet heller. Are there any children on this floor? Finns det några barn som kan komma springande så här eller som vi får se längst ner? Oh, såg du den? Såg du inte blinka till det där till vänster på väggen? Det svarta som ni ser där. Det blev rött en gång. Va? Can you please do that again? Make the red light go off like that again. Det blev helt rött som att det var... de vi fångade där, Johan. Kanske. Knäpptyst. Hör ni liksom? Helt dovt här. Can you knock on the wall like this? Can you throw something? Vi går fram lite till. Det ser ut som någon kryper på golvet där. Vet fan vad såg du i ljuset där vid fönstret? Are you crawling at us? Can you wait. Oh shit, vad är det där? Va? Oh my god. Vad Vad ni det hände? där? Va? What the fuck? Men gud, nu får jag panik. Vadå? Fuck, alltså det var ju något som var svart här precis framför oss som var... Fan, jag trodde det var en råtta typ, eller något stort svart som var... Som bara kom och så bara var exakt framför oss. Okay, thank you. Sorry for me making that noise. Det kom som att det kom... Jag sa det där bortifrån, men det var som att det var något precis vid fötterna nästan på oss. What the fuck? När jag tittar ditåt, då ser jag som att det... Alltså jag vill inte säga prostituerad, men jag vill säga glädjeflicka istället. Det känns som att det är det ordet jag ska använda, för det var viktigt för henne att inte höra att hon var prostituerad. Så ser jag som en stång, typ att hon har strippat kanske, och att män har varit här i rummet. Och det här har att göra med hennes död, att det var någonting som gick snett. Och hon vill inte riktigt prata om detaljer, men det har skett ett övergrepp då som har gjort att hon inte har överlevt. Liksom. Okay. Så det är hon som är mest påtaglig här, och just det rummet.
Ja. Nu när jag vände mig om fort hit så såg jag en energi precis här vid oss som visade sig väldigt snabbt i min ögonvrå. Men alltså det var en mindre energi. Kan ha varit en ganska typ tjock, kort gubbe typ. Och han pratar också om de här ingångarna som vi har här. Så att jag tror att jag har listat ut vad det här kan vara. Alltså om det här har varit någon form av stripprum eller private room. Och att de andra hålen, att det var där man tog in kvinnorna och hade privata danser eller vad som helst. För det är en sån stämning här som jag känner in. Sen så får jag också cigarrök, att man har rökt cigarrer och att männen var dominerande på det här stället liksom. Men återigen tillbaka till det med glädjeflickor istället för prostituerade. Ja. För jag ser det som att det var lite finare att vara prostituerad då än i efterhand då. Mm. Så om det är någon med oss här nu, kan du få den där att börja blinka? Can you move that little ball on the stair? If it's somebody up there, can you run so we hear your steps? You don't have to be afraid of us. You don't mean you any harm. Jag tror vi ska gå in helt i det här rummet. Okay. Följer du på, Victor? Jag står kvar lite grann och tittar om den här går igång. Ja, så fort jag kommer in här så får jag mer bilder av vad som har hänt. Och då ser jag som röda fåtöljer utplacerade här. Och att det har inte bara varit en man här inne, men dock har det varit en kvinna och flera män. Så att jag tror det här handlar om någonting gruppdominerande mot den här kvinnan. Men samtidigt som jag känner in kvinnan så finns det en man här inne som är vill tysta henne. Och så fort jag nämner henne så får jag beröring i huvudet och i håret, alltså att det kliar till. För han vill inte att hon pratar med mig om det här. Och hon sjunker i hennes energi när man försöker ta reda på vad som har hänt. Är det han som dominerar lite grann? Ja. Trycker ner henne då? Mm. Okay. Who are you making that shadows? Det var det ljudet igen som vi hörde innan. Det var ding, det var som att på ringklocka typ. Ja, väldigt dovt. Scared? Fick upp. Ja, jo tack. We're not scared of you, we just want to communicate with you. Can you touch one of us? Lift up one of our shirt. Vi går lite hitåt igen. Vi går mot det här. Wow. Oh! Exakt vad jag har sagt, det är svart där. Och det är starkt. Varför gör han så här för? Åh Jävlar vad starkt det där var. Åh gud. Alltså ta någon i mig, jag vet inte vad jag gör. Okay, can you touch one of us? Va? Sen bara försvann det. Ja. Can you do that one more time? You can touch our hair. Det var länge sedan jag var så här nervös. Ja men det var jäkla vad... Nu tog de mig i håret. Va? Ja, någon tog mig i håret. Vars bakom... Precis uppe på. Okay, thank you for that. Can you do that one more time? Gunslinger, are you here? Gud, vilken namn. Are you here? Are you the one touching Johanna's hair? Go to the antenna that she has in her hand. Gud, det här är så sjukt. Who are you? Are you waiting here? Okej hörni, vi ska prova en grej bara. Men ni behöver inte gå så långt.
Ja, här jag stod så med ryggen mot. Ja. Lenny, Ja. gå och ställ dig där igen. Med ryggen mot den. Johanna, Nej men du, jag kan inte stå själv. om du står med den ryggen mot i det hållet så står jag här. Så sprider vi ut oss 3. Men jag vet inte om jag klarar det, Tommy. Alltså jag tror inte att jag klarar... Alltså det är ett svart hål här precis. Om vi bara vänder oss om, för de rör ju ryggarna säger de. Lenny, vi kände det båda två här innan. Ja, och jag vet inte. If you are with us now, can you tap on our shoulder? Make your move. Rör oss. Touch us at the same time. Målar du mina ben istället? Mina ben. Ja. Men det vi fick namnet där uppe var Myra. M-I-R-A. Myra, det var det första gången jag hört det, första gången jag sett det på vårt instrument. Så jag kommer ställa lite frågor bara se om den här vill gå igång. Om hon går här ner också, jag har ingen aning. Ja. För jag kan tänka mig att det är många kvinnor som har gått illa åt här inne. Det är ju som sagt, det har varit mansdominerat, det är ju guld som gäller här. Myra, if you're here, can you make a sound? Alltså jag får typ Ange eller Angeline kanske. Eller någonting med NG Okay. ljudet liksom. Men jag kan inte heller tolka namnet. För det är som att hon inte har energi nog att säga det. Alltså att det är krångligt Okay. för henne att få fram det. Jag känner att hon är kvar i det här rummet. Men det finns också 3 män här nu. Som är liksom uppraddade. Och de ser varandra. Okay. Och hon vågar verkligen inte alltså få fram någonting. För att de är här. Jag har startat ett instrument också, vi ser om den spottar ut några ord också. So all the energies on this floor, can you join us in Angelic's room? This room. I have a device in my hand, you can talk to me, just get near me. Is there some females in here who wants to talk to me? Just get next to this device. Can we hear your voice? Nu börjar kvinnan visa lite bilder för mig. Och då visar hon håller sig på magen så här som att hon var gravid. Men att om det var missfall kanske, för att hon visar att hon börjar blöda och att det var en sorg för henne. Så jag tolkar det som att hon förlorade ett barn. Och pappan till det här barnet då var ju inte en man som hon älskade, utan det var någon som hon sålde sig till eller någon som hon var med liksom. Men försägningen är ju också att han som ägde hotellet hade en älskarinna. Hon blev gravid, kedjades fast vid elementet med handklovar. Och han matade henne med vatten och hon fick sitta där. Och jag tror det blev barnafödsel, men efter det så var hon och barnet borta. Okej. Ja. Ja, Och vi tror att hon satt i det här rummet eller ett annat rum högre upp. Och vad hon heter, det är väl det som... Nu blev det någon energiförändring här igen. Det är som att det kommer in typ nya energier. Jag ska ta den här och se om de vill säga någonting direkt här när jag sticker handen hit. So who is here now? Body. Kropp. 70 bodies. Are there 70 people here right now? 70 souls? 70 kroppar. Wicked. Galet. Jag ser
Jag får bilder av typ ett källarutrymme, eller det är i alla fall tegel. Okej. Som att man bara slängt kroppar där. Alltså som ligger som i en hög. Det får jag bilder av i. Så, först har en alley och nu ser jag en aura. Okej. Nu pratar om energier här Ja. också. Do you want us to go to the basement? Home. Den kallar sig basement home. Och så ska jag berätta en sak innan vi går ner för jag börjar rysa där. Ja. Det är någonting väldigt mörkt som rör sig där nere. Och vi har fått en varning. Oj. Hör vi det här? Då måste vi lämna byggnaden. Oj. För hon vägrar prata mer om det. För så negativt är det. Så jag tänker vi gör så här, vi går ner. Tittar till tegelstenen och den här kameran också. Så får vi se. You have the female choke up here. Fick ingen luft och vi tog stryptag på henne. Och knuffade henne mot den här väggen där vi står nu. Ja. Knock on the wall like this. Can you grab our leg? Ta i våra ben. Can you show yourself behind Lenny? Down there. Like a black shadow. Visa dig för oss. Okej, vi fick ingenting där ändå. Vi går fortfarande lite till. Jag kör med lite avljus får vi se. Är det någon som är här? Hurt. Hurt the living. Okej, again. Gör det då. You can scratch us. Do you have the energy to touch us? Wow. Wow. Vad var det? Någon som kastade sten. Hör ni? Någon som kastade någonting. Hörde det? Can you throw that again? Det var någon som kastade sten. Den kom här. We are standing here now. Behind Forager. Are you here with us? Bakom mig utlänning. Så han utlänning? Ja. Ingen beröring här. Man vill ha tillbaka den där beröringen. Den var kraftig alltså. Det var inget, jag ska visa på dig Johanna. På axeln när jag stod där. Det var inte något sånt här utan det var så här. Och jag är 100 på att det är Lenny som knackar att jag ska flytta på mig. Så kraftig var Jag är den. så glad för att hon såg att jag var för långt Ja, bort. och jag tittade bak. Jag såg att du var där borta. Så jag tittade att... Hon såg också din reaktion. Can you please run towards us? Spring mot oss här. Wow, wow, wow. Sprang du förbi precis? Jag gillar inte när det lyser. Jag har bara fått grönt tror Ja, jag. den är jättestarkt. Den är otroligt stark. Gå till den dörren igen. Var det där borta du fick det? Nej, jag gick ju bara här. Are you in this room? Det är så sjukt att du bara försvinner. Det är som att jag kom springande mot så bara BAM! Ja, det kan sitta i lite även fast det bara kommer och det är förbi. ju, så kan det vara. Om det är riktigt starkt så blir det ju ett... Den påverkar ju... Ja, men den måste inte hålla i den. Jo, den stannar ju kvar och påverkar fältet. Så att den är ju kvar innan det släpper. Allting ligger kvar. Hur känns det här nere? Alltså här så får jag bilder på skelett, att det ligger i en hög. Alltså antingen så finns det kvar kroppar till och med inmurade här. För att det är så tydligt för mig
att man liksom bara har tryckt ner människor här. Och jag får till mig att det var arbetare, alltså att de kanske har grävt efter guld eller någonting. Så har man bara tryckt ner alla kroppar här. Och det är liksom sån, i och med att man gjorde det, man behandlade de här människorna som djur. Ja. Alltså man bara förde ner dem. Så är det så illasinnad stämning här nere. Så det är väldigt mycket, jag hör mycket ord som döden, död. Får siffran 69, kan vara 69 kroppar. Så att det är supermycket energier här. Det stämmer lite grann vad vi fick där uppe också. Jag tänker så här, om du tittar in i det där rummet. Hur känns det att titta in i det? Fy fan, nej. Alltså jag kommer inte längre. Okej. Det tar, ja. Jag tänker jag göra så här. Jag tänker om den mörka entiteten eller någonting, om det kryper här inne. Så jag tänker jag lägger instrumentet här. Hello? Can you throw something? Vi får se om det händer något med den där. So is somebody in there? Jag såg en skugga nyss på väggen där, eller vad det är, längst bort. Då såg jag en kontur av ett ansikte och 2 horn. Horn, okej. Men tror du det här kan vara något som har manifesterat av girighet och det som har kanske guld att göra, eller är det något som har med marken sedan indianernas tid? Om man tänker? Nej, alltså det här tror jag mer är alltså att det är mer skrämsel. Alltså det är en upprörd ande, en energi som har hållit på med det här med guld och sådär, som har varit riktigt förbannad. Precis, då så knackar det till i träet här. Ja. So if you recognize what it's talking about, can you make that brick move? Or that pipe? Or are you scared of us? Do we need to provoke? Det är ju en ganska lång korridor. Man ser att de håller på att renovera här. Ja. Så vi går ner. Direkt du känner oss så fokar vi på det området. Jag ser saker hela tiden så här, när man går förbi, för det rör sig väldigt mycket energier här. Men vi har en man med oss som går bakom oss och han visar hur han har fått människor att börja blöda näsblod. Alltså människor som har gjort en utredning här, som vi. Att han har den kraften liksom. Vänta. Jag hörde en massa folk. Jag trodde de var precis att de hade kommit ner innan. Men vi fortsätter längre fram då. Can you please show yourself to us? Peeking out from one of these rooms. Kolla sista rummet där nere. Det är som böjs ut och svart där. Det kan vara naturligt också. Ser ni det? I rummet här. Inte det här ljusa rummet, utan där. Ner till. Att det är som en liten mörk båge. Jag vet inte om ni ser det. Jag ser det inte. Show yourself to us. Jo, alltså stora väggen. Ja. Vad sa du? Den är ganska nära golvet. Ja. Gud. Man hade också sett en kvinna med röd klänning gå här uppe. Och ett ljus. Ja. Och ett ljus i handen. Bara gick. Som man har sett tydligt gå. The lady with the red dress and the candle. I'm talking to you. Can you go to the blue light and touch that thing? Och en folk som hade brutit sig in och räcker hemma. Ja, då har man sett dem. Va? Kan du röra på dig? Kan du röra på dig? Så alltså. Nej, men det ser ut som... Är det Tony? Ja. Där ja.
Gud, det såg ut som att det stod en jättestor mörk skugga bakom Lenny för den rörde sig inte med honom. Okej. Men det var du. Okay, we are coming to the blue light now. Lenny, om du går Jag kan gå längst bort. Om du går längst bort förbi, gå inte nära lampan bara, så går du längst bort. Och Johanna, du ställer dig i dörröppningen här. Inte i dörröppningen. Eller i trapp, här då. Om du står här bara. Johan kan komma lite längre hit. Ja, Jag vill typ stå med en vägg bakom mig, det känns som att jag ska bli nedputtad. Akta den där blå lampan. Måste jag byta batteri här igen. Och så byta. Fan, jag ser ju inte er. Nu blir det kolsvart. Okej. Ja. Ska bara batteribyta igen. Alltså det är sjukt vad batterier det går här. Alltså det är ju varmt. Nu är det 12 batterier Johan och det är varmt här inne. 12 batterier? Ja. Eller? Ja, jag har bytt 5 gånger nu. Ja. Alltså vart jag än vrider mitt huvud. Luktar kaffe. Varför fick jag kaffelukt? Ja, nu, det är så uppladdat här nu. Alltså det kommer flera olika grejer. Det är som min hjärna hinner inte ens processera det. Nej, och vart man än sätter blicken så ser jag andar överallt. Jag såg en pojke där framme i alla fall. Nu känner jag också kaffelukt här. Alltså det är kaffe. Mm. Jag menar, tänk om det här, jag har ingen aning. Kolla hur stort det är här. Is it somebody down there? Men här såg jag en pojke som rörde sig. Och han verkar ha tillhört en rik man. Alltså så här, att han har varit sonen till en rik man som har rört sig här. Jag ska försöka känna in vad pojken vill berätta. Om det är någonting kopplat till det här eller vad. Okej, jag startar också en kommunikation så får vi se vad de vill säga. Can you make a loud bang for us? If you hear me. Can you move something? Are you near me now? I can see it on this device that you're near me. What do you want to say? Det ser ett mönster på det här som inte jag ser. Ofta när det inte är någonting så brukar den ligga ganska flatt. Men nu ligger den och, ligger och hackar så här. Får vi igenom något så är det nog pojken som vill prata. För att jag ser hur han försöker prata med mig men han vet inte hur han ska göra. So is there a little boy in here? You want to say hi? Rapportera. What should we report? Walk. Okay. Malevolent. Alltså elakt. Betyder, do you warning us now about the dark entity? Okej. Sätt, det som förbereder nu. Where is it? Lägg. Var beredd på benen nu. Så det säger hyfs också. Alltså vi måste ha hyfs. Men jag frågade vad det. Och det sa den ben också. Bottom. The spirits on this floor. Can you touch one of the things lying on the floor? Go to the blue light where Johanna is standing, or the red light here in the room, or to the music box lying with Lenny there. Tyckte jag såg något Johan i fönstret bakom där. En skugga, en svart skugga som täckte den där vita rutan där. Show yourself again. Come running in this corridor. Ingenting. Okej.
Ta PM igen. Ta oss ner oss en våning då. Vad är det som lyser där? Det är någon eluttag som vi frågar. Då är frågan. Vi går den här korridoren så längst ner. Någon som är här med oss? Someone here? Can you please throw something? Throw something at us. Is someone here? Vad var det? Smäll här. Smäll. Smäll i detta rummet här. Gå in med den här först, Jonna. Are you in there? Följer ni med? Jo. Rescue slaves. Rädda slavarna. Release me. Oh! Okej. Johan? Ja. Ryser. Vad sa du, Johan? Va? Vad sa Johan? Johan säger ni? Du sa Johan. Du sa Johan, skulle säga Johan någonting. Sa jag det? Du sa Johan Du sa högt. typ högt så. Johan? Va? Ja. Skämtar du? Nej. Du driver med mig. Alltså jag svär på mina barn, sa jag Johan? Ja. Ja. Va? Du sa Alltså så här, högt. typ som att du ska säga åt dig någonting. Typ ställ det här eller gör så. Va? Johan? Johan? Va? Ryser. Ryser. Nej, vad obehagligt. Sa jag det? Sen blir du helt tyst bara. Jag bara, ja, men tänkte, vad vill du? What? Men du, Det jag svär på mina barn. Jag kommer inte ihåg att jag har sagt det, Johan. Oh my god. Du hörde det, Johan? Ja. Va? Jag väntar bara på en fortsättning så därför svarar jag inte. Ja, det var jävla obehagligt. Jag minns inte att jag sa Johan. Oh my god. Nej, det såg inte jag. För de snackar ju om att det är någon som härmar ibland. Säg att det är, när hon berättade när vi gick runt här. Att det är mimik, att det är någon som pratar. Tar ens röst och så... Va? Ja, framförallt den där nere i källaren då, där Niklas och de. Eller den här, hon som är fängslad i elementet. Men var det inte du då? Nej men alltså, det här är skitobehagligt. För jag minns inte det. Vad var det? Vad var det ja? Hör du det? Hör du det? Where are you now? Make a sound where you are, and we will come there. Can we hear your voice? Can you move something in here? Det känns som att det finns en laddning och när man minst anar det tror jag det kommer bara dåna till eller någonting. Ja. Det är precis den känslan jag har också. Det där lät som någonting föll ute. Som en sten. Ja, visst gjorde det Ja, det? och det var inte här. Det lät som en sten längre ut. Jag tror det är den här korridoren. Det lät bakom här. Typ. Det där sten. Ja, det var en sten. Typ så här lät det. Stå kvar där för att höra. Typ så här. Pyttelitet någonting här ute. Are you here now? Prayer. B. Okej. Stort jävla hål i backen där. Vi är försiktiga, vi kollar det.
Death. Och kolla den stegen ner i vatten. Det är vattenfyllt. Hours. Våran död. Nu jag tittar ner där. Okej. Understand, förstå våran död. Slängde de ner de folk i den här brunnen? Och inte någon stege? Ja. Det här har nog med barn att göra. Garanterat med barn att göra. If you're near that one, can you back off? So I can start it. Den visar rött på en gång. Och det betyder att det är stopp här. Flytta ner dit då. Can you back away from that one? Någonting stod bredvid den när jag skulle slå på den. Exakt där. Och nu har jag flyttat på den. Can you get next to the thing again? Jag flyttade den bara 20 cm och det gick det. Jag kan ju också välja styrkan på hur långt den här strålen ska gå. Så jag drog ner den till lägsta, men den var fortfarande rött. Oj. Flyttar den 20 cm, lägger på det lägsta. Funkar. Det här är skithäftigt. Jag känt in en kvinna i alla fall som jag tror har gjort det här mot barnen. Och då så får jag en bild av att hon var fru eller fästmö till någon av de här männen. Okej. Men mannen hade relation med andra också och fick barn med de här kvinnorna. Hon blir jättesvartsjuk, tar hit och dödar. Du får grönt på. Ja. Det är precis det som att hon mådde inget bra liksom, så att hon gjorde så. Tog barnen för att såra de här kvinnorna. No. Thank you. Tack. Thank you. If you can hear my voice, can you make it go green one more time? If Vilma has talked about the children correctly, can you make it go green one more time? Alltså jag känner mig nästan lite puttad eller som att någon står och trycker mig hitåt. Ditåt? Ja, som att jag ska bli nerknuffad där. Okay. Det känns verkligen så. Det är därför jag står bredvid den här också. Are you doing this to Vilma? Are you going to try to make her go down there? Or push her down there? Ja, grönt. Okay. Can you stop doing this? Men det är intressant, nu fick vi en massa konstiga grejer som är helt nya. Som, det drogs åt hit. Ja. Det är ju jättebra. Men jag tycker vi går upp, samla oss med de andra. Det tycker de också. Så jag tycker vi går upp och ser hur det gått för de andra. Jag tänker som hela gold för hela samhället här. Tänker många som har dött säkert i de här guldgruvorna. Alltså det var ju 20 000 personer som bodde här. Nu är det 200 kvar. Oj, det är sån skillnad. Ja. På hur många år? Ja, sen början på 1900. Hello? Det här var långt. Det bara fortsätter här. Visar det som ett ljusfenomen. Som en svart skugga som springer förbi oss där nere. Vi vill se dig. Tillbaka då. Okej, vad säger ni? Ska vi gå ner en våning till?
Are you there? Hello? Det är skugga i fönstret. Vänta, hör du ljud? Men ser du inte skuggan i fönstret? Alltså det lyser på den här. Det lyser här från fönstret. Det är något som har tittat ut 2 gånger. Ser ni att det lyser på den här väggen? Ja. Där har någonting gått fram och gått tillbaka 2 gånger. Okej. Ser du? Ja, där. Vad är det? Det försvann. Är det någon som står där då? På väggen här. På den första ljusa. Om du släcker din Nu är lampa. det som att någon står där. För att nu... Jag vet inte om det är lampor från en bil som åker in där, vet du. Men det var som att någon så och så. Alltså som att någon ställer sig så här. Och tittar. När jag går så här. Ja, så. Så. Och sen en gång till. Som att man kollar. Se, om du, kan du släcka din lampa där? Eller släcka den, eller stänga av den bara. Can you make a loud sound? The thing peeking out? Gå på golvet här, släpa någon möbel. Och de sa ju då, nu hör något släpande ljud. Då är det något som inte är trevligt som du måste passa dig för. Make a sound. Lenny, rör på dig. Det är inte någon av oss. Ser ni inte? Och där! Nej, vad fan är det där? Vad fan? Wow, såg du det What där? the fuck? Såg ni det där? Det var som att någon gjorde så här med en arm. Det var Jag säger ju det. Det var ett helt jävla ansikte typ. Såg ni det där? Exakt där du står nu kommer Här. ifrån. Ja! Det var Jag har som sett det flera gånger. Det här var som ett ansikte typ som bara så här. Det kom nerifrån och upp. Wow. What? Vet du om du såg det, Johan? Jag tror att jag fick med det. Du går in här då. Där får man inte gå in. Avspärrat va? Ja. Rescue American. Rädda. Rescue American. Ja. Ja, det där var sjukt. För det är ju som att någonting då står här och kastar den där skuggan. Vi får lyssna igenom det här, hörni. Jag tyckte jag hörde någon sån där. Här och kastar den där skuggan. Ja, det där var Alltså sjukt. jag kan inte förklara. Jag kan inte Nej, det riktigt där var som ett släppa det där. svart så här som bara... Och jag såg det så tydligt. Ja, men sen alltså precis så var det alltså så här. Här syns ju det här. Så var det som att något också kom så här. Upp. Alltså som att en hand Exakt. kom så här. Och så bara... Och flera gånger såg jag, ja exakt så här. Alltså som att man kikar fram. Ja. Men då när båda vi kollade så var det liksom... Men det där var svintydligt svart. What? Okej, thank you for that. Det där var så jävla sjukt. Ja, det var jäkligt tydligt. Okej, vi går ner till de andra nu då. Fick du någonting? Lite grann bara. Det var sjukt. Tony bara ropar på Johan. Ja, de säger att jag säger Johan. Då säger jag tyst. Johan! Och sen bara ingen mer. Ja, jag sa inte Johan. Alltså, Jag måste kolla på det, för jag har ingen minne, jag svär på mina barn, jag har ingen minne att jag säger ditt namn. Och jag sa, tänk om inte jag rör läpparna och så hör man Johan. Då dör jag där. Nej, för det är så jävla sjukt. Vi står där och jag kommer ut från ett rum bara så här. Det är en svart blob på backen. In bakom en dörr. Framför mig en man som bara... Och sen bara... En massa röster. Jag bara... Vad är det som händer här? Och innan vi gick så säger du också, Vilma säger bara... Alltså det är fullt med folk här inne. Och du blir uttittad överallt.
Den svarta blobben. Okej. Först var det längst bort som att någon kravlade på golvet, som mycket, mycket större. Och sen nästa jag tror jag bara blinkade till och så är det som att en stor råtta typ. De bara puffar framför. Jag brukar inte reagera, men jag bara Wah! Och allihopa reagerar för att jag sa så. Men. Nej, för det var ju så, när jag kommer ut och ser den blobben så jag bara wow, men det är ju den här så han blir så här. Jag bara vänta nu. Och så bara jag hör din röst och din röst. Jag bara ni är ju här nu. Och Viktor säger också så jag hör nog röster. Och sen blir det bara tyst. Har ni inte gått uppåt? Nej. Va? What? Skojar du? Vi har Vi hört hörde det. er. Gå i trappan upp. Att vi trodde ni var i våningen här uppe. Jag hörde din röst. Jag sa det, nu är de på väg upp så. Vänta, var vi på 4:e eller 3:e våningen? Det var vi på 4:e. Ja, då hörde vi er. Nu har ni gått upp och jag är säker på andra våningen. Det är någon som härmar oss utan dess like Då här. är det säkert någon som sa. Ja, vi måste kolla det. För grejen är så här, vi gick därifrån hela vägen, stannade upp här, böt instrument, ner för trappen och gått in till Årstenen och sen bort till, vi hittade typ en brunn där inne. Men hörde ni oss där längst inne i hörnet där borta? Nej, när vi kommer ner hit och är halvvägs i hela korridoren i källaren, då låter det som att ni står här. Nej, vi kom ner här precis. Vadå, nu precis eller för ett tag sedan? Kvart sen kanske. Ja. Nej, men vi Nej, för hörde... vi står ju kvar och försöker lyssna, men vi hör inte. Nej, men det har vi. Vi fick tillgång till det omtalade Goldfield Hotel i Nevada. En dröm för alla utredare. En guldgrävarstad med mängder av guldgruvor som omringade oss. Det var detta hotell som var starten för Ghost Adventures, när de lyckades fånga en tegelsten som leviterade och kastades i källaren. Redan innan vi skulle påbörja utredningen så fick vi beröringar av vad vi tror kan vara The Gunslinger. Vi får tidigt en uppmappning på SLS-kameran direkt vi kom upp en våning i hotellet. Johan har en känsla av att någonting följer efter honom i trapphuset. Känns det som någon som går efter mig. Det vi lyckades fånga direkt efter är helt otroligt. En tydlig tröjdragning av Tonys t-shirt. Gång på gång så dräneras Johans batterier i kameralampan. Nästan som att någonting samlade kraft för att göra någonting ännu mer kraftfullt. Vi fick mycket på kommunikationen. Evil Mountain kom upp och namnet Mira. Kan det vara så att det som finns på hotellet kommer från guldgruvorna som omringar hotellet? Lokalbefolkningen som vi pratar med berättar om hur det spökar i dessa övergivna guldgruvor. Och ordet Mira förekommer flera gånger i området. De utslag vi fick på utrustningen vittnar om att vi inte var själva på våningarna. Någonting tar kameramannens mikrofon och viskar svagt "Get out of here". Och vi fångar ett stönande ljud samt en harkling. När vi sedan splittrar upp gruppen så ser Tony någonting komma krypandes på golvet. Vi får också starka utslag på melmiten som Johanna hade i handen. Vi får även beröring i håret, benen och ser mörka gestalter som tyvärr inte syns på kameran. Det uppstår också en mindre förvirring när Tony säger "You want". Johan? Men det låter som Johan. I efteranalysen så hör man tydligt, men just där och då så trodde gruppen att Tony sa just Johan. Utredningen från Goldfield kommer för alltid vara kvar hos oss. Och det kändes verkligen som andarna från de gamla guldgruvorna runt om hotellet ville tala om att de fortfarande är kvar.